Hej, jag heter Anna och jobbar som ramman. Nu tänkte jag berätta om Smart Passage. En helt ny digital inpasseringstjänst som underlättar för oss i räddningstjänsten och som skapar en helt ny nivå av trygghet för fastighetsägare. Så här fungerar det. När ett automatlarm går i en fastighet kopplas det till en operatör hos SOS Alarm som direkt kallar ut räddningstjänsten. Samtidigt som operatören bekräftar larmet så syns det tydligt var larmet har gått och alla installationer av Smart Passage i just det området. All den här informationen skickas till den utryckande brandbilen. Nu vet vi att det finns Smart Passage och var vi ska gå in i fastigheten. Dessutom kan vi agera friare i området eftersom vi får behörighet till andra smarta passager i närliggande fastigheter. När ett larm går laddar vi på vår behörighet för Smart Passage via vår blipp, passerkort eller smarta nyckel. När vi kommer fram använder vi någon av dem för att komma in i fastigheten. Väl framme går vi direkt fram till brandskyddstablån som visar var i fastigheten larmet har gått. Nu vet vi också om det finns ett nyckelskåp för att få tillgång till en huvudnyckel. Och även nyckelskåpet öppnar vi med vår Smart Passage-nyckel. När uppdraget är slutfört rapporterar vi in till SOS Alarm att vi är klara. Då stängs behörigheten ner och våra kort, blippar och nycklar fungerar inte längre i just den fastigheten. Helst skulle både räddningstjänsten och SOS Alarm vilja att alla fastigheter hade den här typen av lösning. Det gör vårt arbete säkrare, snabbare och effektivare. Något som kan vara skillnaden mellan liv och död i vår verklighet. Säkrare för att vi alltid har rätt nyckel med oss. Snabbare eftersom vi aldrig behöver leta efter nycklar eller åka förbi stationen för att hämta rätt nyckel. Vi kan åka direkt till platsen även om vi är ute på ett annat larm. Och effektivare för att all hantering av behörigheter sker i säkra digitala processer. Tänk efter om Smart Passage är något för era fastigheter. Det är nyckeln till en tryggare vardag.